Alltså jag gör också äckliga saker, bara så att ni vet. Skulle du dela din med en vän? Ja. Oj. Vad gjorde jag för fel nu? Varför ser mitt ögonbryn? Vad tar du för ett samarbete? Ring aldrig upp mig igen. Nej. Alltså, hur vågar ni kontakta mig? Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag har jag inget mindre än Frida. Bra Frida. Det här är alltså Frida Järnspets. Och även känd som TikTok-Frida. Ja, jag tror att fler känner igen mig som det. Precis, och som ni hör på namnet så är ju Frida enormt stor på TikTok. Hur känns det? Känns det bra? Nej men det känns bra, det är därför jag får vara här. Vad bra, jo då. Men hon är så välkommen och det ska bli så kul. Och tillsammans idag så ska det faktiskt vara så att vi ska både spackla, men vi ska också kackla. Då tycker jag att vi hoppar in och börjar Frida. Ja, jag funderar lite vart jag ska börja här. Alltså antingen börjar vi med brynen. Mm. Det brukar jag göra om jag ska göra mycket smink. Just då känns det bara bättre att börja med bryn och ögon. Jag är med. Men jag tänker, vi kör på lite. Vi kör med brynen. Vi kör brynen, bra. Det är ett bra, en bra början. Ja. Jag har lagt i min lilla spolie här någonstans. Vänta, primer först kommer jag på nu. Ja, ah, ingen hudvård, den tänker du skippa. Nej, bara. Nej, nu är det tvångstankarna som kommer in här. Utan vi, primer och hudvård kör vi först. Ah. Men vet du, jag har valt lite K-beauty idag. För dagen till ära, du vet jag älskar ju K-beauty. Och jag har ju valt lite utifrån, du vet, jag frågade lite om hudtyp och lite. Ja. Och det här är faktiskt två av mina mest älskade hudvårdsprodukter, alltså i alla kategorier. Den här har jag, jag tror till och med nästan jag har den här hemma. Ja, gud ja, men då kanske du får se om du får en aha moment nu då. Ja, då kör vi det. Vi kör lite preppy. Kör du i handen? Jag kör ibland på, bara jag inte pilla med den på ansiktet. Nej. Så brukar jag köra lite olika. Inte nudda pipetten. Men den här är så härlig. Och ett bra hack om du aldrig har testat det med den här, det är att blanda i den typ i din foundation och så. Du får sjuklyster. Oj gud. Mm. Jag tror jag har kört någon sån, att jag har blandat min hudkräm med foundation någon gång. Just det, för att få lite tinted moisturizer vibes. Precis, liksom. För nu är det ju inne att inte ha så mycket svängt. Clean girl. Ja, men clean girl. Känner du dig väldigt clean girlig? Men alltså jag tror jag är nog labelad som en clean girl. Men jag la nyligen upp en video där jag var så här, nej, alltså jag gör också äckliga saker, bara så att ni vet. Vet du vad, det har jag förberett någonting. Och nu när du tar upp det så ska jag, nu ska jag direkt exposa dig medan du smörjer in det här nu då. Jag skrev så här nu i min lilla fusklapp. Du hade en video där du exposade dig själv. Nu ska vi exposa dig igen. Okej. It's not that deep. Men nu kör vi. Nu vill vi ha snabbfrågor här, är det då? Okay. Då är det första då. Skulle du kunna dela tandborste med din partner? Ja! Oj! Nej, alltså, det här är faktiskt så roligt. Jag har jag fick den här frågan häromdagen. Jag la ut en video när jag sa att jag kommer kunna, att jag skulle kunna dela tandborste med någon. Alltså det var inte ens partner utan bara med någon. Med någon? Så var jag med en kille häromdagen. Vi hade ätit vitlök. Och så, vad heter det? Jag visste att han hade kollat lite på min TikTok innan. Men liksom inte hur mycket. Nej, just det. Och så sa han bara, jag måste gå och borsta tänderna. Mm. Och så kan ju du låna min tandborste. Och jag bara tittade på honom och bara, jag bara, vad fan menar du? Han bara, nej men jag såg din TikTok. Alltså det var, jag älskar det. Nu tror ju folk liksom att jag, fast också jag hade kunnat gjort det. Mycket alltså, bra. Vi har träffats några gånger bara, men alltså, han är ju fräsch. Så. Fräsch, ja. Jag tänker att om man kan stoppa tungorna i varandras mun så tar man väl av att byta tandborste. Men exakt, om man kan dela kroppsfett så kan man lika gärna dela. Så är det. Skulle du dela din mascara med en vän? Ja. Oj. Gud, det gör man med hela tiden. Nej, inte mascara. Alltså, varför shit. Inte? Det är definitionen utav äckligt tycker jag. Va? Bara för att det är så jävla mycket basil. Har du inte sett när folk går på vaglar? Går din gräns på ögon? Ja. Min gräns går på ögon och jag skulle också dela tandborste med folk. 100%. Vad skön den här var. Visst, det här är ju en dunderdup för Milk Makeups Hydro Grip. Har du testat den? Men jag har testat Hydro Grip förut men jag fick den aldrig riktigt att funka. Så den här kanske är bättre. Den här är lite vattnigare. Okej. Okay. Exposeluring nästa då. Hångla med någon din vän har hånglat med tidigare. Ur en basilis synpunkt? Nej, ur en, jag vet inte, girl code synpunkt. Nej, alltså, eller så här, det finns ju vissa tillfällen där, alltså, där en kompis har varit så här, men gud, alltså, whatever. Alltså, jag vill bara bli av med honom. Alltså, typ så. Och då tänker jag, varför vill du vara av honom då? Nej, men om det liksom är bara så här, vi bara kör, vi utomlands, typ, det spelar ingen roll. Alltså, då, absolut. Jag har ju sagt så till mina tjejkompisar också, att bara ta för er. Jag ska ju säga det då, att jag har ju då druckit vin med Frida. Och därför så vet jag svaret på nästa fråga, men jag vill veta vad hon säger till kameran. Skulle du dejta någon som är 15 år äldre än dig själv? Ja. Ja, okej. Okay. Jag vill bara veta hur hemligt det var.
Nej, men det är inte jättehemligt. Jag har ju pratat lite om att jag gillar att dejta äldre. Mm. Men nu har jag testat att krypa ner i åldern lite. Inte under min egen ålder. Krypa ner i åldern. Okay. Sista nu då. Nu ska vi se hur vågar hon svara. Jag svarar på allt, ingen fara. Vad tar du för ett samarbete? Nej, men det kan man inte säga. Okej, om jag ska vara helt... Min manager mördar mig. Jag ska säga det, min manager sitter bakom kameran. Och ja. Om jag skulle svara på det så skulle det bli liv, tror jag. Så, okay. Nej, men det är... Jag tror att många tror att TikToker antingen så är synen på det att de tar så här, alltså sinnessjukt. Vi snackar 400 000 för en TikTok. Bara för att liksom visa en liten mascara snabbt. Eller så är de typ så här, men då, ni får ju bara produkterna. Och sen så är det klart. Att det är antingen eller ja. Ja, men precis. Alltså, men det är så stort spann däremellan 400 000. Som en mascara i betalning, så att det är många som inte förstår det, men jag tar i branschen så tar jag bra betalt. Bra. Jämfört med vissa andra har jag hört. Vi kör vidare på brynen eller? Ja, precis. Gud vilket härligt. Gillar du vax till brynen generellt liksom? Alltså jag gör det, men jag har aldrig testat något sånt här. Jag har testat när man har liksom vatten och ska... Ja, typ som en tvål. Ja, men typ. Som en soap liksom. Mm. Men det här, wow. Nej, men grejen är, jag brinner ganska starkt i frågan om att... Alltså vänta, Margareta, vad gjorde jag för fel nu? Varför ser mitt ögon? Varför inte mig då? Ingen fara. Ja, mina händer är helt kletiga. Nej, men jag brinner verkligen i frågan där, alltså så här, man hör ju så ofta om influencers som är nya i branschen som blir så lurade, alltså på management och gällande priser. Man hör liksom, jag hörde för typ något år sedan någon som hade så 200 000 följare mer än mig som tog typ så här 10% av det priset jag tog. Oh. Och jag var helt liksom tjock när jag hörde det och var tvungen att förklara för henne att så här, älskling, du måste höja dina priser. Och är man inte en riktigt god vän, även om man inte är vänner på riktigt, men är man inte en god person tycker jag, om man faktiskt är liksom så... Ja, förlåt, lilla Ingrid som är... Hon är så gullig. Och hon kikar på mina fingrar. Alltså är det någonting som distraherar mig så är det hundar, herregud. Ja, det är så distraherande. Nej, men är man inte riktigt en bra kollega, vän, liksom vad man kallar vad du vill, när man kan säga det, att snälla, du blir utnyttjad nu liksom. Ja, men jo, och jag tycker att det är, alltså när man har varit i branschen länge, alltså du har ju varit här mycket längre än vad jag har varit, men jag har ändå varit här på TikTok sen det blev TikTok typ. Och räknas väl kanske lite som så, OG på TikTok, har varit med i gamet länge, så tycker jag att man har ett ansvar att liksom informera nya kreatörer eller upcoming kreatörer om vad som egentligen gäller. Alltså jag har gjort så dåliga samarbeten. Alltså jag tog typ så här 600 kronor och typ 2 biobiljetter för ett samarbete en gång. Och då hade jag ändå typ så 70 000 följare kanske. Men 600 spänn och och det var liksom, det är dock det värsta företaget som jag har jobbat med. Och jag... Säg vilka det är då. Men, men kom igen, någon som betalar 600 spänn och 2 biobiljetter behöver du inte ha en god relation med. Nej, men det är typ som en, inte byrå, men alltså, ja, de är inte så aktuella längre. Men, okej. Och de försökte kontakta mig, alltså när jag hade liksom 100 000 följare, 150 000 och med samma skiterbjudande. Så till slut så sa jag bara, ring aldrig upp mig igen. Nej. Alltså, hur vågar ni kontakta mig? Vad är det för skit liksom? Varenda gång, det blir aldrig bättre. Vad äter du på Ingrid? Jag äter en sten. Nej, men oj då. Vad känner vi i nästa steg? Det är ögonskuggsprimer. Ja, jag tror att det blir ögonskugga. Vi kör ögonskugga nu. Ja. Älskar, jag gör ju alltid så ju. Ja. Andra vänner eller gäster på den här serien och så, kör väldigt ofta ögonskuggan sist. Jaha, och du vet, jag är så här, men då trillar det ju ner. Messy. Ja, det är så jag känner. Alltså, jag var väldigt mycket på YouTube när det var alltså, så här beauty. Ja, 2016, 2018. Liksom Jeffree Star och, vad hette han? James Charles. Ja, Jacqueline Hill och så. Ja. Och det var liksom ett och annat. Och då gjorde de ju alltid det först för att det inte skulle ramla ner. Trilla ner. Så det var därifrån jag lärde mig det. That's what I like. Jag saknade den tiden på YouTube, alltså det var så härligt. Jag är fortfarande fast där. Är du? Ja. Men gud, finns det kvar på samma sätt eller hur? Nej, det är inte på samma sätt. Nej. Det är ju alltså i min mening alldeles för mycket typ så här. Alltså jag önskar ju typ lite att typ tutorials och sånt var mer av en grej igen. Ja. Du vet du vet, det är så himla mycket typ recensioner, det ska vara nya produkter och sånt, du vet, hela tiden. Och jag är också sån, jag ska inte vara den som är den. Men det är, jag har alltid tyckt att den där andra typen av content är roligare ju, typ tutorials, gör crazy grejer, du vet, typ så här, med saker som man redan har
kvar liksom. Ja. Men ja, det är inte den tiden vi är i nu. Det funkar liksom inte. Okej, är det nu ögonskugga? Ögonskugga. Det känns som att det är en färg här inne som inte riktigt hör hemma. Vet du vad? Jag ska berätta det för det här. Min är väldigt använd. Men det här är med Gloskos då, som ett svenskt sminkmärke. Och det här är faktiskt en kollektion, som, eller en palett som de släppte tillsammans med Brow Felicia. Jaha! Ja, så det här är hennes egna palett. Jag älskar henne. Ja, men skoja med mig. Jag älskar Felicia. Och hon, hon har gjort den här och hon är ju väldigt så här neutral. Och som pop. Men okej, det här, för det här är nytt territorium för mig. Ah. Vad liksom gör man med den här? Är det liksom att man lägger den kanske... Du kan antingen ha den typ över hela locket och bara, du vet, blända ut den. Du kan till exempel lägga brunt först, du vet, och sota ut den så att det blir lite färg längst ut. Ibland gör jag mörkare, du vet, in i ytterkant och så lägger jag lite färg precis på mitten. Ska man göra typ en liten liner? Ja, det kan man göra. Och som sagt, Frida är ju den som styr. Jag ska försöka härma lite grann i alla fall. Okay. Så får out of my comfort zone. Ja, då tänker jag vi kör Paloma. I creasen. Den är så fin. Det här är typ en av de bästa, ska jag berätta, så här, du vet, creasefärger liksom. Är det? Ja, den är riktigt ljuvlig. Varm utan att vara orange. Ja, men det är så nöjd. Alltså ibland så ser ju skuggor lite neutrala ut och så är de liksom helt jävla orange när man lägger på dem. Ja, och jag älskar ju för sig orange, men bara om jag vill ha orange. Alltså, ja, förstår du vad jag menar? Det är kul att lägga på något på ögat och så bara, okej. Nej, men så den här är faktiskt i framtagen med Felicia då. Med Gloskos. Väldigt roligt. Jag har också släppt den med Gloskos tidigare, men den finns inte längre. Vad var det för färg? Orange! Det är säkert gult, rött och orange. Skulle du aldrig kunna tänka dig att göra en typ kollektion, en produkt med ett företag så när det kommer till skönhet? Jo, absolut. Det hade jag absolut kunnat göra. Har du någonsin fått frågan? Ja, men det har jag. Men jag har fått frågan... Alltså, jag säger nej till ganska många collaborations, just det, man ska göra en egen produkt. För att det är många företag som inte kan svara på frågor som jag har. Nej, alltså, du vill ha mer att, liksom. Ja, men precis. Jag känner ändå att jag har, liksom, om jag ska sätta mitt namn på en produkt som de ska tjäna massa pengar på, mer än vad jag tjänar på samarbetet, då vill jag ändå ha svar på typ så här, vart är det tillverkat? Hur har er arbetat det? Och alltså, de flesta bara slutar svara. Det är faktiskt brutalt. Det är helt sjukt. Och det där är ju definitionen av, sådana företag skulle jag aldrig jobba med. Nej. Av den enkla anledningen att om du inte kan ge mig svar på någonting som jag ska sätta mitt namn på. Ja. Aldrig liksom. Det är helt galet. Vad är vi nu då? Är den mörkare? Ja, vi tar Reverso i... alltså... I ytterdelen? Ja, precis. I lilla V-et? Alltså det är här jag alltid fuckar upp. Vad är det som jag du tycker är... Jag vet inte riktigt vad jag gör. Fast du har ju alltid snyggt smink på dig. Tycker du? Alltid. Oh my god, vilken komplimang! Nej, men alltid alltså. Wow, tack. Verkligen, jag tycker du är jätteduktig. Jag tycker ju också att jag är ju extra imponerad av människor som är duktiga på smink som inte har typ en formell utbildning eller typ så här gått stylist eller typ så. För det känns som att, wow, då har man verkligen lagt in timmar. Alltså jag menar inte att någon som har utbildning inte lagt in timmarna, men det är så här som att... Ja, du har lagt in timmarna helt enkelt. Jag kanske bara har en fallenhet. Alltså. Ja, visst. Alltså, jag kanske bara har en fallenhet som att vara snygg. Liksom. Du har ju nyligen tagit saxen i dina egna händer så att säga. Ja. Och klippt till. Frida har informerat mig redan att hon har ju faktiskt, och jag har redan sett det på TikTok. Men du har ju varit hos frisören och klippt till det lite så att säga. Ja, precis. Hade det hänt något dramatiskt i ditt liv exakt den dagen som nej, gjorde? Nej. Eller du hade bara lite tråkigt just då? Jag hade lite tråkigt. Alltså jag kände, nej men jag såg faktiskt en bild på mig själv från ett event. Och så såg jag att alla på eventet hade samma hår. Alltså det var verkligen blont, långt. Alltså man bara såg extensions, alltså man tejpbitarna flög liksom. Och när jag såg det, jag bara, fan, jag vill inte ha samma hår som alla andra. Alltså, som alla andra. Fult, alltså blont, långt hår eller långt hår med lag. Vackert som fan. Fint. Alltså det är så kul att jobba med. Men jag bara kände, nej, nu vill jag vill bara vara obekväm, känna mig liksom utanför min comfort zone. Jag har haft långt hår så länge och liksom lite så gömt mig bakom det. Men nu kände jag bara, nej. Nu vill du göra något annat. Så att jag skulle iväg på ett event, ett middagsevent. Jag gillar verkligen att vara så här, hej, jag står och gör mig redo inför det här eventet. Jag väntar, jag ska bara hämta kökssaxen. Plopp, plopp.
mamma. Jag, bara, jag kände, jag stod och sminkade mig lite så bara, till det här sminket skulle kort hår passa. Nej men alltså det är ballsy, Frida. Det är riktigt, riktigt ballsy. Nej men jag tror att det handlar om att jag gillar att vara utanför min comfort zone. Jag gillar, alltså när jag blir för bekväm, då blir jag obekväm. För att jag, det känns som att jag bara, det händer ingenting. Nej, och jag gillar när det händer saker hela tiden. Så att det här var next move kände jag. Och jag tycker det blev jättebra. Alltså än så jag länge tycker har det blev jag inte jättebra. Ångrat mig någonting. Det var lite svårt att sätta upp. Men det, ja, men det är också så att man, du kommer hitta andra sätt att sätta upp det sen. Du vet, en klämma, halvfrisyrer, whatever så. Du vet, när man har vant sig mer. Men du är i alla fall så otroligt snygg i det korta. Tack snälla. Och nu tänker jag att vi drar fingret så här. Ja, du vill ha lite... Lite liksom cut. Ja, jag tror kanske att jag är för torr för det. Men jag kan göra lite så här. Alltså, jag är så glansig just nu. Det är hög glans i mitt ansikte. Det är nice. Jag är lite fake så här. Alltså jag tänker så här, jag tror att jag är lite för rädd för den här i mitten. Ja, men den här, det, alltså Aja färgen är ju lite grön nästan va? Ja, den har en liten ton. Vi kör den längst in. Det gör vi. Kör hårt. Jag fuskrar ut den här lite. Fast alltså nu dock gjorde jag någonting med mitt. Det kommer bli bra tror jag. Det ser bara galet ut för att du inte har bländat den ordentligt. Okej. Okay. I believe in you. Alltså jag har aldrig haft grön ögonskugga och så här mörkt. Ja, så får det bli. Och sen tänker jag att vi fyller på lite under ögat när vi har lagt basen sen. Du gör helt rätt tänkt. Du jobbar enligt Maggans regler, jag gillar det. Tycker, gör du också så? Ja, absolut. Ja, 100%. För jag tänker, hur ska man kunna lägga concealer om det redan är liksom ögon? Ja. Du har helt rätt. Alltså här under Frida så har jag då en sån här förberedd. Det här är en drös av mina favoritfransar. Adele! Yes! Älskar. Och det här är från Naked Lashes-serien som är min favorit. Ja. Ska du ha ett par fransar? Ja, men jo, ja. Nu kör. Då får du välja någon, vilken sort. De är lite annorlunda, inte jätte. Alltså jag är ju jätte dålig på fransar. Jajamän, och nu ska du bli... Nu ska vi se här vad som skulle kunna passa. Jag tänker att du ska ha en ganska stor frans eftersom du har ganska mycket. Okay. Så då tänker jag nå 4,25 tror jag. Ja. Den tror jag. Då kör vi på det. Jag tar samma. Men de tar vi sist. De tar vi allra sist? Ja. Okej. Nu så kör vi... Ja, men foundation. Ja. Vi ska köra, det här är faktiskt en av mina absoluta favoritfoundations. Du vet, när jag var makeupartist så är det här är liksom en tried and true. De har gjort om den lite de senaste åren, men den är bara så himla bra. Oj, oj. Jag har färgen C2, men du får en liten mixeluring. Ja, jag blandar N4 och C7. Ja, och C7 är ganska mörk vill jag säga. Ska du använda en svamp? Eller en borste? Nej, men vad är du? Svamp. Bra, älskar svamp. Frida, du har ju då, vi har ju redan pratat lite om att TikTok är din plattform. Ja. Och du trivs bra där förstår jag, eftersom du är där. Ja. Har du någonsin funderat på fler plattformar? Typ långformat, YouTube, liksom? Alltså jag har testat lite allt möjligt. Ja. Jag har testat YouTube, alltså jag har försökt en och annan gång. Ja. Men jag lyckas aldrig med det. Vad alltså, är det som du tycker att du inte lyckas med liksom? Förstår du vad jag menar? Alltså jag tror att det är att jag tänkte då att om jag ska vara på YouTube då måste det vara vloggar enbart. Mm. Jag vet inte varför jag var så fast i det egentligen, men när jag skulle då försöka vlogga till att börja med, tycker det är så jobbigt att vlogga in public. Alltså jag bland folk. Ja, jag kan inte. Alltså det är som liksom panikattack varje gång. Och sen tyckte jag bara inte att jag gjorde mig så bra i långform content. Alltså när det är liksom, jag tänkte att videon ska vara typ så här 20 minuter, kanske 25, jag gillar lite längre videos. Och när jag då är van vid så här 15 sekunder eller 60 sekunder eller nu max 3 minuter på TikTok. Alltså där kan man ju liksom ändå ösa på med allt man har för att det är bara 3 minuter. Ja. Men om jag ska vara rolig en hel dag. Alltså, tro mig, mina videor är 40 minuter långa och jag lägger ut 3 gånger i veckan. Jag är inte rolig 40 minuter. Men det går ändå. Ja. Ja, nej men du, ja, jag vet inte, alltså jag vet inte om det är annorlunda om man har liksom en sett grej att prata om. Alltså du känner beauty. Om jag bara ska visa mitt liv på det långformatet. Nummer ett måste man göra så jäkla mycket roliga saker. Eller saker i alla fall. Men jag vet inte vad folk tror att jag gör på dagarna, men det är fan inte party varje dag. Nej, och det tror jag är lite så här, alltså då ska jag säga det att mina vloggar och sånt, för jag vloggar lite grann och vi resevloggar och sådär. Det som går roligast eller bäst, alltså vi snackar överdrivet bäst, är ju typ när jag är hemma och diskar i pyjamas. Men gud, alltså, inte så, nu måste jag börja med YouTube. Och, vet, och det säger inte jag som så här. De har gått bra några gånger, utan vi snackar de dagarna när jag vloggar, när jag gör inte ett skit. Jag går upp på morgonen, jag går ut med min hund, jag lagar lite frukost. Jag kanske det planterar om en blomma. Du vet, lagar lite lunch, går ut med min hund. Ändrar filtret i poolen. De bara, wow, 60
000 visningar. Mamma. Men är det mamma, jag gjorde att folk ingenting. Känner igen sig? Ja, jag tror det. Det måste ju nästan vara. Om man ska reflektera åt andra hållet då, så skulle jag ju säga det att personligen så tittar jag inte på supermycket vloggar. Typ när folk är, jag vet inte, på gala. Mm. Förstår du? För att det är ju inte relaterbart. Eller typ så här, inte ens jag som ändå blir inbjuden på en del sådana saker tycker att det är relaterbart. Nej, så att jag vet inte om det. Det kanske de säkert svara på när det är i kommentarsfältet. Mm. Varför det är så roligt. Men det är, de tycker att det är så roligt. Men alltså sen efter pandemin så är ju det enda folk vill göra att känna igen sig. Ja. Och där har det ju sållats ut ganska många influencers som har varit bara så här exclusive lifestyle, typ så här, alltså att de min 14 Chanel väska är den här veckan. Att det är så här, man vill ha, att de har en livsstil som man vill ha. Nu vill ju folk kolla på influencers som har en livsstil som de också har. Och där försöker jag liksom vara, att så här, vara relaterbar. För att så här, alltså, även fast jag är en influencer eller en kreatör liksom, så alltså mitt liv är inte så alltså galet liksom. Jag tror också att många influencers har försökt att få sina liv att se så galna ut för att det ger views. Och nu när folk inte vill ha det där galna längre, då kan man känna lite att att man tror att åh, nu har jag det så tråkigt hemma. Mm. Men det är det folk vill se. Ja. Den här, har du testat den här concealern? Nej, du har inte testat så mycket. Det här är en av mina absoluta favoritconcealer. Speciellt när man har en sån här lätt bas. Mm. För då kan man liksom välja om man vill ha lite mer täckning någonstans. För den är härlig utan att den är för matt eller du vet, så här tung liksom. Alltså jag älskar concealer. Alltså även när det var så här clean girl, man ska ha en dutt concealer under ögat. Alltså jag älskar ju att ha en tre, alltså som du har nu. Gumman är inte en clean girl. Alltså jag är inte det. Kan jag säga. Vad är det för typ av content på TikTok som du tycker är allra roligast? Inte vad som går bra. Eller, för jag förstår också att jag tycker det själv, att det som går bra blir ofta roligt. För att man är ju väldigt så här like-motiverad. Liksom. Ja, det är ju tråkigt att göra content som ingen tycker om. Nej. Men om du försöker att tänka bort det lite grann och tänker typ så här, vad är absolut roligast att göra? Vad tycker du då är allra roligast att göra? Alltså det är väl videorna som är mest spontana. Och det råkar också gå ihop med det som går bäst. Så även om jag ska tänka bort det, så det är vad som går bäst. Att när jag bara är så här, tar upp mobilen och filmar. Typ när jag hade låst in mig på toaletten för att jag var arg på Ingrid, min hund. Och jag var bara så här, hörni, vad gör man? Och man liksom, jag är så arg på min hund, jag vet inte vad ska jag ta till mig. Och den var ju bara spontan liksom. Och den gick skitbra. Eller när jag bara, nu ska jag klippa av mig håret, bara, nu kör vi. Alltså det var också bara jättespontant. Dåligt och det är sånt du tycker är kul? Liksom, ja, det är sånt jag tycker är kul när det bara är i stunden. Jag tycker oftast, ju mer jag förbereder mina TikToks, desto tråkigare blir det och desto sämre går det. Så att, jag vill försöker se Frida in action så att säga. Ja, alltså jag tror att det är det som är roligast. Och man ser ju också nästan genom skärmen om det är en förberedd TikTok eller inte. Absolut, och jag vill säga att det finns jättemånga människor som gör jättebra förberedda TikTok. Men det tycker jag handlar om när man har det, som sagt, som du säger, det är typ en nisch. Typ så här, matlagning är ju stort på TikTok. Eller du vet, man craftar något. Eller liksom, man målar något, man gör något. Men när man är som du, en livsstilsinfluencer, för det tycker jag är vad du är. Jag tycker att det är den kategorin som du är i. Då vill man ju också på något sätt, om det ska vara om ens liv, då måste det också vara när livet händer. Inte när jag sätter upp en kamera. Nu ska jag se till att livet händer. Nu tänker jag någon form av brons eller någonting. Mm, det är sticket som är din brons. Vart är där? Du har ett litet hiccup-stick, har du testat? Nej, jag har faktiskt inte. Men alltså det här är ju enligt mig då en, jag hoppas att färgen är bra för dig. Det finns en annan lite mörkare. Ja, det kommer nog bli bra. En lite mörkare som inte är riktigt lika, eller den är inte lika, vad ska man säga, gul i tonen, utan den är mer röd, brun eller vad man ska säga. Och jag var rädd, jag tyckte det var svårt att välja till dig. Ja, men jag har också svårt att välja till mig själv. Så ja, men det är svårt också, du vet, när man tittar, så även om vi har träffats och så blir man lite så här, shit, jag står inte och tänker på vad du har för, nej, för bronsfärg, liksom, vad du brukar för. Det är smör när man har på. Den är så krämig, och de här finns ju typ i rouge och hela grejen. Brukar du blanda? Har du lagt där jag har lagt nu, eller? Eller ska vi lägga på samma? Jag kan inte lägga på hakan, för jag har så stor haka, så då blir det bara brunt där. Men annars så relativt likt. Okay. Brukar du köra svamp? Brukar du köra borste? Borste brukar jag köra. Ska vi se, den här kanske. Vad föredrar du? Kabuki? Kabuki. Let's go. Gud, jag älskar hiccupsborstar. Alltså det här är ju två av mina favoritborstsätt som du ser. Liten kopp, det är ett sätt ifrån Glossgod som är det där svenska märket som vi pratar om. Också då
classic sättet ifrån Hiccup. Jag tycker att de är så bra. Verkligen. Det här är liksom typ allt man behöver också. Och jag använder ju då gärna en svamp och en puderpuff då. Också. Jag minns att de var några av de första som hörde av sig till mig om att skicka PR när jag var ny på TikTok. Är det sant? Ja, men alltså jag gjorde världens fail. Alltså förlåt. Vad gjorde du? Nej, men jag sa ja till det här. Sen så bara glömde jag bort och la upp någonting. Så jag bara, de ville skicka en massa så här jättefina grejer. Nej. Och det här var liksom typ alltså 2020 liksom. Ja. Så lade jag aldrig upp någonting, så att nu... Ja. Men Hiccup kanske tittar på det här då, så då ber Frida om ursäkt. I'm och så, so sorry. Do it again! Jag älskar ju Huda Beauty. Jag, jag brukar köra på deras tan tour. Ja, den är så också bra. Den är bra. Ja. Kör du, vilken färg kör du då? Du kör inte fair, du kör light eller? Oj, jag vet inte faktiskt. Nej. Fair kanske. För den är ganska pigmenterad, det jag tänkte lite för att jag använder fair, men ibland så kan jag känna bara oh, it's strong. Ja, nej, men du vet, för jag är så helvetes blek. Jag är ju ganska ofta brun utan solen. Så jag, det var ganska länge sedan jag fick den nu och den höll ändå så länge. Alltså länge, för man behöver använda så himla himla lite. Jag var ju faktiskt där i Paris och träffade henne. Lägg av, det kommer jag ihåg nu när du säger det. Alltså det är sen dess jag var högt på Huda Beauty innan. Det var därför jag fick åka. Men efter att alltså det blir en annan connection när man träffar henne, när hon liksom ger tips med så här brukar jag använda. Hon är så jävla, hon verkar så härlig. Vet du, hon var så trevlig. Ja, jag tror hon är typ den mest genuina kända personen som jag har träffat någonsin. Och hon är så jävla känd. Verkligen. Jag hade inte jättebra koll innan jag liksom åkte på den här resan, för att jag tänkte, alltså jag vet inte, jag tänkte typ att hon var någon så här YouTube-personlighet som hade gjort ett märke, alltså så här, men sen när jag förstod innebörden, alltså, hon har så mycket makt, alltså både politisk makt och makt på TikTok, och hon, alltså hon är så välkänd liksom, och hon har så, alltså företaget är ju större än bara Huda Beauty, det är Wishful Skin och Kajali är ett av mina favoritparfymmärken. Mitt med! Vilken är din favorit? Deja Vu. Jag älskar den. Har du testat den nya som heter Eden? Som är glitchy. Det är min nya favorit. Alltså jag har använt den. Jag köpte den kanske typ innan jul. Eller antingen, för jag var i Stockholm precis innan jul och precis efter jul och jobbade. Och jag köpte den en av de tripparna. Sen har jag använt den varje dag sedan dess. Alltså jag älskar den. Den är så trevlig. Men de luktar så jäkla gott. Alltså Deja Vu är... Alltså jag har aldrig fått så mycket komplimanger i hela mitt liv. Alltså killar har liksom, alltså, som jag jobbar med, har bara varit så här. Alltså, vad har du på dig? Vad är i rummet? Alltså vem är det som doftar? Ja, men det är min favorit. Jag har de andra hemma också, men jag använder bara den. Ja, jag har ganska många, men alltså den som heter Eden, jag älskar också den andra Eden, den heter Juicy Apple, den röda. Den är också nice, men det är en sommardoft för mig. Egentligen är Litchi då den här nya, egentligen också en sommardoft, men jag har inte kunnat sluta använda den. Är det här, det är puder? Highlighter. Alltså highlighter är, jag använder aldrig highlighter. Nu ska du göra det. Det här är en 2016 highlighter, vet du. Okej. Damn. Anastasia. Jag kan rekommendera en sån här som är lite, lite fluffig ändå. För att... Eller vänta, blush först kan... Ja, blush först om du vill det. Det kör man. Det kör samma borste som till bronsen. Samma som till bronsen. Det gör vi. Jag insåg att jag kanske skulle ha valt ett lite mer pigmenterat eller lite mörkare rouge. Väldigt, väldigt jag tänkte inte på det, men det här är annars en av mina favoritfärger, men jag glömde bort att du är a little bit more tan. Men det här, den här var ju ändå, man kunde bygga upp den lite. Ja, men formulan på de här är jättefina. De har också typ en krämvariant i Sadora av de här som heter, de här heter Perfect Blush, de har de haft i 10 miljoner miljarder år. Alltså gjort de förpackningarna och så, jättefina, men de har en krämvariant som heter typ lite såhär patty i konsistens, och det är sådana som man trycker på den. De är jättefina också, de har också byggt upp fint. Men de här Isadora när jag var liten, det var såhär märke som min mamma alltid använde. Men jag tyckte alltid att det var såhär lite tönt. Alltså såhär Isadora. Men du vet att Isadora, alltså jag har... De har gjort en typ rebrand. Ja, de har gjort en rebrand, så de har ändrat sina förpackningar och sånt jättemycket. Och de gör, alltså du ska inte sitta och köta om Isadora, men de har gjort, alltså jag är så imponerad utav sättet som de har gjort om sin rebrand eller så, för att allt är skitsnyggt och ja, alltså vet, visste du att Isadora är Sveriges mest sålda sminkmärke? Va? Av alla som säljs i Sverige. Är det? Det är sant. Gud, det hade jag inte gissat. Det är sant. Och kul för dem. Good for them, ja. Men jag älskar Isadora. Ja, nu jäklar. Alltså nu vi kör 2016, vi ska bejka. Jag kan typ inte bejka. Jag har tagit bort din lilla sån här. Jag hade glömt min egen. Oj, jag hällde lite här. Jag hade glömt bort att ta bort min egen lilla
plastflörp. Det här heter mina, alltså du vet hur mycket jag använt det här pudret eller? Jag har aldrig testat, jag har bara kört Huda Beauty. Men det är svinbra, men det här är liksom, alltså förr när inte varenda märke på hela marknaden hade ett puder, ja. Så har Sensai alltid varit ljuvet. Okay, du menar att jag ska bika nu? Jag har blivit typ rädd. Jag ska bara blända ut lite konsolen först. Jag har typ bakat en gång 2016 och då höll på min hud på att ramla av så. Ja, du är lite torr va? Lite torr. Ja, jag är Saharaöknen. Det här brukar jag bara göra när jag verkligen vill att det ska okay. alltså, hålla. Gör du det bara under ögat? Eller vart gör Nej, du det mer? Vi ska fortsätta hela ansiktet. Så kör vi pannan. Hela ansiktet. Främst i mitten där. Främst i mitten. Där. Oj, oj. Känns som att en helt ny värld öppnas för mig nu. Och sen här. Oj, där också. Och då gör vi en liten swoop ner sen vid munnen. Swoop. Okej. Okay. Jag älskar då att jag har sminkat kanske tusentals personer i mitt liv. Ja, du gjorde ner swoopen. Mm. Okej. Okay. För då blir det inte så liksom harsh. Du vet, jag har sminkat hundratals människor, kanske tusentals i mitt liv. Mm. Och ändå så bara, baking har aldrig varit en grej för mig. Nej. Och nu kommer en till sak in här. När det här sitter så kör vi läpparna. Ja, under tiden. Mm. Gud, du är så effektiv. Mm. Om jag får vara den som är den, du är mycket mer effektiv än mig. Jag sminkar mig väldigt fort faktiskt. Ja, men jag är imponerad över att du är så här, let's go. Jag valde då, någonting i mig sa att du gillade en relativt brun lip liner. Jag vet inte varför jag hittade på det kanske. Nej, men det kan funka. Det här är ju också Isadora, det här är deras senaste släpp för övrigt. Och älskar. Jag brukar inte overline eller något. Jag har ju redan fillers i läpparna så det... Jag har inga fillers och brukar inte overlina heller. Nej. Jag ser bara konstigt ut när jag overlinar. Det ser lätt konstigt. Alltså det är... Jag minns när hela den här Kylie Jenner lip kit var en grej och alla liksom overlinade alltså in i det sista. Och så tar vi och bakar här också. Åh, oh, herregud. Det där är ju en OG. Det ser ut som en total. Jag ska berätta för dig att som makeupartist så är ju det bästa hacket någonsin, du vet, när brudar, man ska sminka brudar till bröllop och så, då lägger man ju då lip liner och sen puder och sen borstar man bort överflöd, sen lägger man läppstiftet och sen pudrar man läppstiftet och sen lägger man läppstiftet igen, pudrar och sen sista lager läppstift, och det gör att ett läppstift håller alltså på riktigt hela dagen. Ja, så brukar jag göra. Och nu ska jag då, oj, jag blir så stressad av det här mycket puder. Så här mycket puder använder jag på 16 månader. Inte ens på ett halvår. Utan... Jävlar vilken stor borste, det här var som en hel... Ska vi inte låta det här sitta lite nu eller? Gör man inte det? Nu är det klart. Nu är det klart. Herregud. Vi har ju pratat lite om ditt dejtande, Frida. Mm. Hur tycker du att det är att dejta när man ändå är... Jag vill inte använda ordet känd för att jag tycker att det är så konstigt vad definitionen av känd är. Mm. Men du är ju ändå en profil, du har ändå... En av Sveriges största TikTok-konton. Ja. Tycker du att det är jobbigt att dejta? Du nämnde ju innan typ att dejten och så liksom, du vet. Jag har sett din TikTok och... Nej, men jag tycker inte att det är... Alltså jag ser nog inte riktigt mig själv som känd. För jag tycker inte att jag är känd än. Men jag känner ju igen att jag är... Eller vad heter det? Recognize. Ja, men du är igenkänd liksom. En privatperson. Mm. Liksom. Jag förstår. Med det sagt så, jag har ju... Alltså jag har hållit mig till en... ålder som är typ så här precis snäppet över de som kollar på TikTok. Mm. Så det har liksom aldrig varit ett problem. Alltså är man på en dejt med en kille som är typ kanske 30 strax över, då har de oftast inte jättebra koll. Så att det har liksom aldrig varit ett issue. Jag tänker att även om de har sett dig någonstans så är det inte så här kanske att de sitter på TikTok och sånt tillräckligt mycket. Nej. Att de har sett dig något vansinnigt mycket liksom. Nej, men precis. Mm. Men nu så har jag faktiskt varit på några dejter med en kille som är bara ett år äldre än mig. Lilla barnet ju. Ja, precis. Så nu testar vi på lammkött. Jajamän. Nej, men och det, jag vet ju att han inte liksom är ett fan så det är gemensamt liksom. Men det är klart att man blir mer medveten om det för att så här, okej, vad tycker hans kompisar, de har koll, kanske han har någon syskon som har koll eller så här. Så det är klart en tanke som slår en, men jag tror, alltså jag brukar då bara prata om det och säga typ så här, jag inte göra det till en stor grej. Ja, men precis, jag sa faktiskt det för några dagar sedan att så här,
Oj, nu knarrar här. Det knarrar, hon fiser alltså jag inte. Jag frågade så här, hur långt ner har du varit i min TikTok? Alltså så här, hur mycket har du kollat? Och då sa han ärligt, han bara, ja, inte jättemycket. Jag kollar på din Instagram, men inte så mycket på videos. Nej. Och jag bara, men vet du vad? Ska vi bara lära känna varandra på riktigt istället? Ja. Att du får lära känna liksom en eller inte fejkad version av mig, men en annan sida av mig. Och han bara, ja, vi köper det. Så du vet att det där tycker jag också kan vara lite svårt. Inte bara när det kommer till dejta, gissar jag. Alltså jag har ju varit i en relation med min partner i över 10 år. Mm. Så, och jag sminkade mig inte ens när jag träffade Fredrik. Så att saker har ju ändrats, som vi säger så. Mm. Men det är ju, jag kan ju uppleva typ när man träffar kompisar eller du vet, kompisars kompisar eller du vet, typ så här, att jag ger väldigt mycket av mig själv. Det tror jag att du också gör. Jag tror att vi är väldigt lika på sånt. Du vet att man visar liksom sig själv i sin helhet. Men det är också så här, någonstans så ser ju de bara, hej Frida på TikTok. Mm. De ser ju inte Frida. Förstår du vad jag menar? Mm. Och det tror jag kan bli lite så här, du vet att folk tror att det är hela en. Förstår du? Mm. För jag väljer ju att inte dela med mig av vissa delar, för jag tycker inte att de har med det att göra. Nej. Liksom. Nej, och alltså, man delar med sig av vissa saker på TikTok, vissa saker i verkligheten, och det kan bli väldigt fel om en kille då i mitt exempel alltså, tror att han känner mig för att han har sett alla mina TikToks sedan 2019, och sen träffar han mig och bara, ja, men du sa att du gillar det här på TikTok. Jag men bara, nu säger du något annat. Jo, men det är 5 år sedan. Ja, alltså, och nu, jag har inte hamnat i jättemånga sådana situationer, men jag tror bara att så här, man får vara öppen och ärlig med det. Att, så här, och när jag sa att jag inte ville att han skulle scrolla, titta, han bara, nej, men då gör jag inte det. Nej, jag bara hoppas att han inte gjorde det då. Ja, nej, men jag tror faktiskt inte han gjorde det. Nej, men hoppas det. Han verkar schysst. Mm. Nu letar jag efter någon form av läpp... Du har en läppolja här. Ja. Eller tekniskt sett så är det en gloil. Den heter det. Det är en oil infused lip gloss. Okej. Nej, det här är typ en av L.O. Cosmetics senaste produkter. Jag var bara tvungen att ha med den, för den är så härlig. Wow, jag fick hem igår från Huda Beauty. Jag har ju släppt någon läppglans. Ja, de ligger hemma hos mig och väntar, ja. De såg väldigt trevliga ut. Gud vad roligt. De ser väldigt pigmenterade och härliga ut. Mm, verkligen. Alltså jag gillar när det verkligen är... alltså superduper glansigt. Ja. Och att det är tjockt. Snyggt! Nu tänker jag, vad är nästa... Nej, men nu går vi tillbaka till ögonen. Nu går vi tillbaka till ögonen. Snyggt! Och så kör vi det här under. Alltså lite... jag tänker vi tar typ den här, eller... Nej, vi kör den bruna. The brown one. Ögat. Och så connectar vi det lite här, tänker jag. Ute eller? Ja, lite grann. Det tycker jag är bra, så att det inte blir en liten glappluring längst ut. Vi kör Ardell då. Ska vi köra lite off-cam kanske? Ja. Så vi slipper peta oss själva i ögonen. Okej, jag har fått på mig lite fransar och du har fått på dig lite fransar. Yes, ovant. Ja, jag satte på mascara innan, men du är en mascara girl efter. Ja. Så och jag får lägga på den. Och precis som alla andra i den här fantastiska serien så har alla fått den här mascaran och alla har fått de här fransarna då ju. Är det här någon favoritmascara då? Det här är min absoluta favoritmascara. Okej. Varför är den så bra? Alltså det, för det första så är det en 38-gradig mascara. Så det är en mascara som, alltså, du behöver ingen rengöring för att ta bort det, utan om du har varmt vatten, om du har varmt vatten så bara kommer den av i stora klumpar så här. Oh, gud vad... och det gör också att, du vet, den är ju vattentålig på ett sätt, för att du behöver varmt vatten för att den ska försvinna. Förstår du vad jag menar? Mm. Det räcker inte med vatten, utan om du har varmt vatten så här och så håller du emot och sen bara försiktigt på mera, då får du av allting i en stor klunk. Gud vad skönt! Känns det okej? Okay? Ja, det känns jättebra. Vad bra. Är du en mascara på underfransarna, kind of girl? Nej. Det är jag, så jag bröt mot reglerna. Jag gjorde det innan jag frågade så att, jag skulle, så att ingen skulle säga åt mig att jag inte fick göra det. Kör hårt. Men den är bara så himla bra i alla fall. Mm. Och jag pratar om det alltid så fort den direkt syns någonstans. Jag bara, hörni, jag är som så här Jesus som kommer att knacka på vid dun och bara, hallå, ja, har ni hört om? Det värsta som finns är ju mascara. Man bara står och gnuggar. Nej, fy fan. Ingenting här. Spelar ingen roll hur mycket olja man använder. Typ, man bara, den går ingenstans. Nej, det är fruktansvärt. Fruktansvärt var ordet, jag håller med. Nu är det väl egentligen bara ett steg kvar. Setting spray. Och det är setting spray. Den här har jag inte testat. Oh my god. Och den är matt. Ja, och de har också en ultramatt. Aha, men eftersom jag är så jävla torr och jag vill använda samma som min gäst, så tog vi den här. Den här är topp 3 favoritsetting spray genom någonsin. Och jag älskar den här så mycket. Mm. Och jag gillar att dränka mig själv då. Speciellt nu när jag har haft så mycket puder. Jag behöver. Alltså jag kan ändå gilla den matta looken lite. Det var ju så jäkla glowy där ett tag. Det skulle vara alltså mega glowy allting. Alltså anledningen till varför jag gillar lystret är ju för att jag är så himla torr. Jag ser ju fnöskig ut utan liksom...
Jag kommer snart att nysa när man tar settingspray. Nyser jag alltid. Otroligt. Nej, men här är i alla fall skitbra den här settingsprayen. Jag tror att du kommer gilla den. Det ska bli spännande sen att se. Om det är något du fortsätter använda, vi får se. Alltså jag är ändå faktiskt väldigt nöjd med min prestation. Vad bra, känner alltså, du dig det redo? Det kunde ha blivit vad som helst. När man både liksom sminkar och pratar och ska liksom vara rolig samtidigt. Och kunde bli liksom jag tycker att du har lyckats alldeles otroligt bra. Känns det som, har du använt allt på bordet? Har du lagt alla stegen som du vill? Saknar du något? Nej, alltså jag har använt allt. Alltså jag tror inte jag saknar något. Vad bra. Nej, det känns bra. Vad bra. Då ska vi fixa till håret och lite sådär. Så kör vi, syns vi alldeles strax. Och där hörni, så är vi färdiga. Vad tycker ni? Jag tycker att det blev mycket mer grunge än vad jag trodde någonsin att du skulle lura fram. Jag fick för mig, men... Jag gillar det verkligen. Jag älskar den här looken. Jag hade kunnat ha den här alla dagar i veckan. Alltså. Har du hittat någon ny favorit som du tror att du tycker om? Primer. Stor favorit. Ja. Den här kommer jag nog använda framöver, tror jag. Ja, roligt. Då ska vi se om det dyker upp hennes TikTok framöver. Vi får se. Jättekul att du har varit med till TikTok-Frida, tänkte jag säga. Frida! Och givetvis så länkar jag ju alla Fridas kanaler, både TikTok och Instagram, så här nere i beskrivningen om ni vill dyka in hos henne. Och tack så jättemycket för att du ville vara med. Det var så roligt att ha med dig, verkligen. Och så hoppas jag att ni har gillat dagens avsnitt utav Spackla och Kackla. Så syns vi igen snart. Hej då!